Säg ett, två, tre. Ett, två, tre. Om jag kunde få min pension med detsamma, ja då skulle jag göra allt som jag har kvar. Då skulle jag göra, jag jädrar anamma, allt underbart och roligt som jag önskat har. En resa jag gjorde till de främmande landen, den skulle jag göra bara med mig själv. Jag skulle gå och peta med tårna ner i sanden och bo i en husbåt på en vacker älv. Sen skulle jag lära mig kinesiska och ryska och grekiska och finska och tigrinska med. Och när jag möter folk som talar holländska och tyska, förstår de allt jag säger när vi dricker te. Jag skulle skriva böcker, flera stycken på någon månad, med dikter och romaner, lite dramatik. Jag skulle snart bli världsberömd och lite grann förvånad, och alltid bli igenkänd på vartenda fik. Jag skulle ta fram virknålen och stickor nummer 4 och alla mina garner som jag sparat har. Jag skulle vara kreativ och flitig som en myra, snart hela tjocka släkten mina tröjor bar. Jag skulle väva mattor, börja smida och skulptera och luffa slöjd och näverslöjd och vanlig slöjd. Men kanske bara sitta på en bänk och filosofera. Med kaffe och en macka skulle jag vara.